idag är det väldigt roligt att kunna välkomna Nina Lundegren, odontdoktor och övertandläkare vid odontologiska fakulteten på Malmö högskola. Hon ska idag berätta lite om en av de största tandundersökningarna som har gjorts i Skåne på titeln När skåningarna öppnade munnen. Välkommen. Tack så mycket. Välkomna hit. Vad roligt att ni kommer och lyssna på mig idag. Jag heter alltså Nina Lundegren och arbetar på Tandvårdshögskolan här i Malmö. Hörs jag bra förresten? Ja. Jag jobbar på avdelningen som heter oraldiagnostik. Och oraldiagnostik är den avdelningen som tar emot patienterna när de kommer till skolan första gången. Vi gör en bedömning om man får lov att gå på skolan och vi gör även en undersökning och en behandlingsplan. Jag pluggade på Tandvårdshögskolan i Malmö också och blev färdig tandläkare 98. Direkt efter det så var jag ute och jobbade i folktandvården ungefär i 4 år. Och sen så fick jag ett samtal hem ifrån Sigvard Åkerman som var uppsatt från början att hålla denna föreläsningen. Och han undrade om inte jag ville komma och jobba på skolan. Och det ville jag väldigt gärna. Jag trivs så bra som student. Så 2002 började jag arbeta där. Efter ett tag så blev jag tillfrågad om inte jag ville börja forska. Och jag får erkänna att jag var lite tveksam till att börja, om det var någonting för mig. Men jag fastnade ganska snart och tyckte det var väldigt roligt. Och det var så skoj så att det blev en avhandling till slut. Och jag disputerade 2012. Och ni ser en bild på min avhandling där. Oral Health and Self-Perceived Oral Treatment Need of Adults in Sweden heter den. Syftet med denna föreläsningen är att jag ska berätta om ett område som ligger mig varmt om hjärtat. Och då känns det ganska naturligt att prata om min avhandling, den ligger mig varmt om hjärtat. Och den täcker upp ett annat område som jag då är väldigt intresserad av, lite större område där avhandlingen är en del. Och man kan förklara det till viss del med den här bilden. Det är så att man kan uppleva sin tandhälsa på ett sätt och tandläkaren kan uppleva den ibland på ett annat sätt. Jag ska se om jag kan få fram en liten fil, det kunde vi inte, nej. Det är så att man kan själv bara känna sig frisk, som ni ser den översta gubben i den rutan där. Och sen så kan tandläkaren också uppleva en som frisk och då är allting jättebra, ni ser en glad gubbe. Men det kan också vara så att man känner sig frisk men tandläkaren bedömer en som sjuk och då hamnar man i den rutan där uppe. Och det är inte alls speciellt ovanligt när det gäller tandvård. Det är sällan man själv känner om man har tål i tanden eller om man har början till tandlossning. Det är ganska diskret, man märker inte det från en ganska långt gånget. Sen kan man också vara sjuk, men tandläkaren bedömer en som frisk. Och ibland så är man sjuk och känner sig sjuk. Och det som jag då tycker är lite spännande, det är det som ligger bakom de här rutorna. Vad är det som påverkar om man är frisk eller sjuk? Och vad är det som påverkar om man känner sig frisk och om man känner sig sjuk? Och en del av det har vi försökt att klargöra i våra studier som då bland annat ingår i min avhandling. Och de frågorna vi vill besvara i de här studierna var: hur upplevde den vuxna skåningen sin munhälsa? Och hur såg den vuxna skåningens munhälsa ut kliniskt? Och för att kunna svara på de frågorna gjorde vi en enkät som heter En enkät om din munhälsa. Och ni ser hur den ser ut här också till vänster. Den har en bild av Skåne på sig och det symboliserar just att vi gjorde ett slumpmässigt urval av vuxna skåningar. Och när man var vuxen skåning då var man mellan 20 och 89 år gammal enligt vår bedömning. Enkäten gjorde vi så enkel vi bara kunde. Den innehöll 58 frågor och det var kryssfrågor för att det skulle bli så enkelt som möjligt att fylla i den. Vi skickade ut 10 000 enkäter och fick in 6 123 svar efter ett antal påminnelser. Och det får man anse vara ganska bra idag för det är inte så lätt att få folk att svara på enkäter. Och på det här viset så fick vi in patientens egen syn på sin tandvård och hur man utnyttjade tandvården och så.
Sen för att få reda på hur tandläkaren bedömde patienterna så gjorde vi en klinisk undersökning. Och utöver den kliniska undersökningen så fick även de här individerna fylla i den enkäten som vi hade skickat ut till 10 000 innan. Och här hade vi 1000 individer och det blev 451 som vi undersökte. Det krävs ju lite mer för att delta i en klinisk undersökning och svara på en enkät. Hur gjorde vi då när vi gjorde den kliniska studien? Jag tänkte berätta lite grann om det, för det kan ju vara intressant att veta hur en sån studie går till. Först blev det mer frågor när patienterna kom. Vi tog upp en så kallad anamnes, där patienten fick berätta om sin sjukdomshistoria. Sen så tog vi fram provrören och då fick patienterna spotta i dem. De fick tugga på en bit paraffin under 5 minuter och spotta ut all saliven som bildades. Och det gjorde vi för att vi skulle kunna mäta hur mycket salivproduktion man har. Vi tog också och testade den här saliven på olika sätt. Vi tittade på hur bra saliven kunde buffra, alltså hur bra den tar hand om syror som bildas i munnen. Vi tog också del saliv som vi smetade ut på stickor som vi stoppade in i värmeskåp och där de blev odlade då i ett par dygn för att kunna ta fram hur mycket kariesbakterier man hade i munnen. Och den saliven som blev över, den frös vi in för att kunna göra fortsatta analyser på scen. Och den saliven, den är berest kan jag säga, den har varit i USA och fram och tillbaka och på lite andra ställen där man har gjort olika tester på den. Vi röntgade patienterna. Dels tog vi sådana vanliga bilder ni säkert tagit flera gånger när ni varit hos tandläkaren inne i munnen. Och sen tog vi en sån här stor panoramabild som det heter, där man får med alla tänder och käkbenet. Sen tog vi foton in i munnen, 5 stycken. Aldrig så att hela ansiktet syntes utan bara inne i munnen. Sen kände vi på käkleder, tuggmuskler och så hur stort de kunde gapa. Och sen tittade vi inne i munnen. Och då tittade vi på om man hade fått gjort vid sina tänder tidigare. Om man hade fått kronor, fyllningar, proteser. Om man hade karies i tänderna eller andra skador på dem. Vi tittade hur mycket plack man hade, om man hade tandköttsinflammationer och så vidare. Det var en väldigt omfattande undersökning. Och som ni förstår, när det är så här många delar med så tar det lång tid också. Patienterna var hos oss en dryg timme varje gång. De allra flesta undersökningarna gjorde vi på Tandvårdshögskolan. Men eftersom det var folk från hela Skåne som var med så kunde vi inte begära att alla skulle resa ända ner till Malmö, även här är väldigt trevligt. Så vi erbjuder även undersökningar i Ystad, Kristianstad och Helsingborg. Och det innebar också då att när vi var iväg på de andra orterna så fick vi ha små kylväskor med oss med kylklampar och frakta den här saliven. Det skulle våra medresenärer och vetat om att vi hade en kylväska full av saliv med oss på tåget. Och nu tänkte jag berätta lite grann om vad vi kom fram till i de här studierna. De allra flesta vuxna skåningar är nöjda med sina tänder. 2/3 var nöjda eller mycket nöjda. 1/3 upplevde ett stort eller mycket stort behov av tandvård. Och de allra flesta hade mycket egna tänder kvar. Även högt upp i åldrarna hade man många tänder. Och det var bara 0,5% som var helt tandlösa. Det var ovanligt med avtagbara proteser. 2-3% hade det. Och det är stor skillnad om man tittar bara ett par decennier tillbaka hur det såg ut. Då var det mycket vanligare. Karies. Här ser ni ett stort smaskigt kariesangrepp om man får säga så. Där en stor del av tanden har gått förlorad. Och det som är sådär brunsvart är själva kariesangreppet. Och där är tanden alldeles mjuk. Det här är ganska ovanligt att se på patienter. Och karies är ett litet problem, får man säga, i stort i befolkningen idag. Ungefär 30% hade karies och de flesta hade bara ett kariesangrepp. Men för några individer är det fortfarande ett stort problem med karies. 2% hade många kariesangrepp och med många menar vi fler än 6. Tandlossning tittade vi också på. Tandlossning är när tanden förlorar sitt fäste. Tanden sitter ju fast i benet med små trådar. Och går man omkring med en inflammation i munnen länge så bryts de här trådarna ner och benet drar sig bort från tanden. Och pågår det tillräckligt länge så blir tanden lös och till slut så kan den då trilla ut ur munnen. Och en allvarlig tandlossningssjukdom, och med allvarlig menar jag där mer än 2/3 av benet av tanden runt tanden har försvunnit. Det hade 9% på någon tand i munnen. Och så ser det ungefär ut i hela världen.
Det är ganska intressant att runt 10% av befolkningen runt jordklotet har någon grad av allvarlig tandlossningssjukdom. Det kan skilja lite grann mellan länderna på hur många tänder man har den här grava sjukdomen på. En tidig tandlossning, alltså när vi ser något tecken på att ben har brutits ner åt någon tand, hade 50% av befolkningen. Här är ett diagram som visar hur många tänder med fyllningar man hade. Och stapelns höjd bestäms av hur många tänder det är som har fyllningar. Och varje stapel bestäms av en åldersgrupp. Längst till vänster har vi 20-24-åringar. Längst till höger 85-89-åringar. Och om vi tittar på de allra yngsta individerna, 20-24-åringarna, då har man bara ett par fyllda tänder, 3-4 stycken. Och sen kan ni se att med ökad ålder så är det också ökad fyllningsmängd. Och när man är mellan 55 och 59 då har man så mest fyllningar. Här är man uppe i 15 fyllda tänder. Men sen händer ju någonting och man får mindre fyllningar igen. Och då har vi förklaring till i nästa bild. Den visar hur många kronor och broar man har. Och även här bestäms stapeln då av hur många tänder som har kronor och broar. Och varje stapel är åldersgrupper här också. Tittar vi på de yngsta, 20-24-åringarna, där är det i stort sett inga som har kronor. Men sen när man kommer uppåt i åldrarna, någonstans vid 50, där händer det någonting och man börjar få kronor. Och där vi såg trendbrottet vad det gäller fyllningar, vid 60, där ser vi också att där började komma mer kronor och broar. Erosionsskador tittade vi också på. Och erosionsskador är frätskador på tänderna. Det här cirkeldiagrammet visar då hela befolkningen vi tittade på. De blå är de som inte hade någon erosionsskada. De andra färgerna hade olika grader av skador på tänderna. Och det var alltså 31% som hade någon grad av frätskada på sina tänder. Och en frätskada innebär alltså att tandytan löses upp på grund av syra. Och det kan vara olika grader, det kan vara så att man bara ser att tanden blir lite sådär sidenmatt. Och det kan vara till att man ser att stora delar av tanden har frätts bort. Och det som orsakar det är det vi stoppar i oss. Drycker, mat. Framförallt då sura saker som energidrycker. Vinägretter kan vara väldigt syrliga. Frukt, framförallt äpple och apelsiner. Men även juicer, fruktdrycker. Och om man dricker vatten till maten men alltid har citron i det så kan det också ge frätskador. Också då läsk som de flesta kanske känner till kan fräta på tänderna. Och nu har det gått 8 år sedan vi gjorde de här studierna. Och vi börjar bli lite nyfikna på vad det är som har hänt i munnarna på skåningarna. Och vi planerar att göra uppföljning nu. Och vi har vissa grupper som är lite speciellt intresserade av att titta på vad det har hänt. Det är de som var 65 år och äldre sist. Det är ju en grupp som har många egna tänder kvar. Man har fått mycket tandvård, både kronor och fyllningar. Och vad händer med dem efterhand som man blir äldre? Med ökad ålder är det också en ökad risk för att man äter fler mediciner. För många mediciner ger muntorrhet som biverkning. Och muntorrhet är en riskfaktor för att utveckla karies. Det kan också bli svårare när man blir äldre att kunna sköta sin munhygien om man får problem med finmotorik och så. Och har man då mycket egna tänder, om man har fått gjort mycket innan, så finns det också mycket som kan fallera i munnen. Här är en patient som har fått en hel del kronor och fyllningar tidigare. Och efterhand som åren har gått så har också tandköttet dragit sig tillbaka och man kan se rötterna på tänderna. Och det är ytor som lätt blir karies på. Här kan man också se att man har varit på och lappat lite grann nere vid rötterna på tänderna. Så de här vill vi titta närmare på. Sen de som var 50 plus också. Det här är en ganska typisk bild på hur det kan se ut i munnen på någon som var 50 plus för 8 år sedan. Stora lagningar. Mycket stora amalgamlagningar. Och att man även har fått och lappat och lagat lite grann sådär med lite plastlagningar på tänderna efterhand. Och då undrar vi hur länge håller detta, de här lappningarna och lagningarna. Så det vill vi titta vidare på. Och sen de yngsta, de som var mellan 20 och 29. När vi tittade på deras röntgenbilder så kunde vi se att de hade små skador på tänderna, små kariesangrepp som vi kallar initiala kariesangrepp. Det kanske ni har talat om någon gång.
Idag så väljer man att inte laga dem. Tidigare, några decennier tillbaka, så gjorde man det, och det är delvis en förklaring till varför en del har mycket lagningar i tänderna idag. Men vi har aldrig haft en grupp, stor grupp med individer som har gått med så många små hål i tänderna. Vad händer med dem över tiden? Och den här gruppen har också då redan i unga år fått de här frätskadorna på tänderna, och det är också intressant att följa hur det utvecklas. Så vi har att göra, jag kommer inte ha problem med sysselsättningen framöver, kan jag lova. Tack så mycket för att ni ville lyssna på mig.